Lukaku gick ut nu och gnällde i media. Han fick inte spela på rätt sätt. Han fick inte spela överhuvudtaget då. Men han fick inte spela på i samma system som han var van vid. Han ville tillbaka till Inter. Det var, allting var jättejobbigt. Han har spelat ett halvår, tjänar bara 5 miljoner i veckan. Det är ett tufft liv för Romelu just nu. Så att, han gick ut och gnällde lite i media. Det var helt rätt gjort. Nej. Det var helt rätt gjort. Stryktipspodden görs utav gamblingcabbing.se, Sveriges bästa spelstuga. Detta gör vi i samarbete med Stryktipset, ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino. Där får du bara spela om du är över 18 år och känner du att du har lite problem med spel, så gå in på stödlinjen.se och få hjälp där. Nu kör vi igång podden! Välkomna till 2021 sista Stryktipspodd. Med mig har jag The Fabulous 3. Så heter det inte egentligen. Fantastic 3. Vad heter det? Ingen aning. Tremendous 3. Fantastic 4. Ja, exakt, exakt. Fan också. Simon Duvanindell, Sargo Giganten, Röja och jag heter Bengt Sonnert. Och vi har en fin avslutning på året framför oss, måste man ändå säga, eller? Ja, alltså det är ju, vad säger man, vi lägger ännu ett år på hyllan alltså, där vi har pumpat denna vackra podd in och ut, vecka in, vecka ut, ytterligare 52 gånger. Det är satan vilken svit vi håller här nu, och vi samlar våra sista krafter till en absolut sista sån här. Nu är ju den här omgången först 1 januari, va? Så att när giganten får 13 och klipper en miljonvinst direkt, då kan man inte liksom, då är det en bra start på året blir det. Ja, det stämmer precis. Vi har faktiskt ingen chans att göra ytterligare miljonvinster här. Då kan man ju nästan summera året här, och vi har ju ett skrytbås i stugan på hemsidan gamblingcabin.se, och det är lite miljonvinster. Det är en, ja. Det är typ så här 7 miljonvinster, och sen är det en massa 900k-vinster också, så att ja, det är fan med häftigt år ändå totalt sett. Ja, alltså totalt sett får man väl ändå säga att de som har lyssnat på podden tror jag har utvecklat sitt sätt att både tänka kring hur man ska få, alltså alla pratar om att få 13 rätt, och det är klart att det är det viktigaste, men det är i kombination med att bygga bra rader. Det är vi ju alla tre här otroligt duktiga på, även om jag kanske är ett snäpp högre än båda er. Så är vi ju helt överlägsna på det vi gör, och jag tror, och det märks också att många har fått upp intresset för just passionen och glädjen med Stryktipset, att just jobba med de här bitarna, att bygga bra rader och kliva favoriter, och det är jäkligt kul faktiskt. Det är kul att vi alla tre i år har tagit miljonvinster faktiskt. Ja, det också, ja. För det är inte, ja, det är inte så enkelt faktiskt, om man säger att vi kämpar ju varje helg, och jag hör att många en del roliga debatter på de olika sociala kanalerna om att både den ena och den andra i stugan självklart bör få 13 så många gånger för att vi gör stora system. Men de där diskussionerna, de sopar jag rakt ner i papperskorgen. Ja, men man blir lite tröttsam, för att man sliter så hårt med att liksom bygga rätt rader för rätt utdelning. Och jag menar, det är klart att om jag sätter mig och spikar de fyra största favoriterna vecka in, vecka ut, ja, då får jag 13 var och varannan vecka. När det blir de här raderna som vi är helt ointresserade av. Och sen är det vissa som säger, ja, men om man kan göra större system och spika två stycken, ja, men klart man får 13 rätt då. Ja, så enkelt är det inte ändå, va? Eftersom vi spikar en 27-procentare och en 49-procentare. Det är inte lätt att trycka till och fortsatt bygga bra rader med de stora systemen. Man ska orka göra de grejerna också. Nej, men det så är det absolut. Alltså det handlar om, när man bygger system och spelar, att man bygger större system, det är fortsatt att göra så många rader som möjligt till liksom positivt
positiv återkast, återbäring eller avkastning om man säger. Så att, så det är ju där det handlar om hela, hela stycket, att hela tiden göra bra rader. Och då spelar det egentligen ingen roll om man spelar för 96 kronor, 16 kronor eller om man spelar för 10 000. Det, utan det gäller att göra så mycket bra rader som möjligt. Sen får man ju oftare 13-1. Självklart om man gör fler rader. Men det är ju inte det som den här podden heller ska gå ut på. Utan det ska gå ut på är att vi ska försöka vägleda både i praktiken lite hur matcherna, vi tror om matcherna i sig, men även lite hur man ska tänka runt stryktipset som spel. Det här med, som precis som du var inne på, det jag sa, att man tar bort lite favoriter och man spikar favoriter och man får någon balans och så vidare och så vidare. Och det har vi ju försökt att inpränta på olika sätt hur vi jobbar i alla fall. Sen finns det ju absolut massor av olika sätt att jobba stryktipset på, så man ska inte säga att man har 100% facit. Men ett bra år i alla fall för våra tankar. Och ett par bra veckor, nu kommer den perfekta övergången här. För ett par veckor var det för Petter O till på i Stryktipset League. Han vann det stora julpaketet här och ja, det funkar faktiskt inte Stryktipset League för mig i... Jag tror jag hade vunnit hela skiten alltså. Jag hade fått 13 rätt troligtvis. Jag hade faktiskt inte vunnit ändå, verkar det som. Men, men om... jag gick inte lämna in faktiskt på Stryktipset League för mig i veckan. Jättekonstigt var det. Men för flera gånger. Men Petter vann. Tottes tips 2 och Joy 3. Alla tre hör av till våran stugans messenger eller e-mailen. Så ska vi få en fin ljudklapp hemskickat. Och då avslutar vi inte alls året. Då påbörjar vi året med 16 miljoners jackpot här på lördag, Simon. Det är 2 dagars kupong. Ja, ja men det är ju det. Mm. De får ju inte ihop det på en lördag här nu på grund av corona. Så de har delat upp det. Vi har några matcher från lördagen här, Premier League och Championship. Och sen så dunkar vi på söndagen med mer engelsk fotboll och 3 avslutande från Spanien. Det är så bara 4 matcher på lördagen. Ja, precis. Jaha, Championship. Vilka vänta nu? Vilka 4? Jag förstod att det var en 2 dagars, men vilka 4 är det Premier League som är på? Ja, de tre första, Crystal Palace, West Ham, Leicester, Norwich, Watford, Tottenham är ju på lördagen och Blackpool, ja. Hull Och sen är det söndag som gäller. Mm. Oh fan, det är 1 januari och 2 januari alltså. Sen kan man ju tycka lite så här att men ska de inte hålla sig till England och ska de stoppa in 3 La Liga-matcher. Men det är väl ändå vettigt, vi såg ju på Europatips i veckan här när de körde League One att det var 3 matcher där som blev inställda direkt. Ja, jag tycker det är jätterätt alltså. Så det känns ju, ja faktiskt, istället för att riskera att stor chans att inställa matcher så tar de med 3 La Liga-matcher. Det är väl helt okej i de här tiderna. Ja, jag tycker det. Vi vill ju ha så stor chans som möjligt i så många matcher som möjligt. Men ändå har de smetat in Southampton Newcastle där. Det kan jag tycka är ganska intressant med tanke på att Newcastle så sent som igår fick liksom beviljat på grund av corona. De ansökte i alla fall om att få den inställd matchen, var det väl? Ja, mot Everton, ja. Mm. Och de fick ju det. Ja, okej. Det var inte den här matchen de ansökte om, utan det var Everton-matchen. Nej, just det, så var det. Everton. Mm. Jag menar, det här är ju bara liksom, det är ju bara dagar senare. Det kan väl inte vara optimalt. Jag fattar inte riktigt. Alltså, det... Nej, det ska bli intressant att se hur det blir. Men vi får väl räkna med att det blir några att det blir någon match lottad och så vidare. Men som du sa, som Giganten brukar säga, lottade matcher är vi riktigt bra på. Jag tycker att jag är riktigt bra på det. Jag känner att jag är en av få som tar hand om de matcherna på ett alldeles utomordentligt sätt, va? Ja. Och det är inte så lätt som det gäller att våga göra en del tricks där. Giganten har en del tricks kring de lottade grejerna som är lite avancerade, men det kan vi ta ett nästa år kan vi. Frågan om vi ska utveckla. Ha en sån liksom podd, en specialpodd på så här 2-3 timmar om hur man ska jobba de lottade matcherna och hur mycket näsblod det krävs. Gigantens lottskola. Jag tror det kan vara det. Men ja. då till slut kommer det, alltså vad jag har märkt också under året,
att det har blivit tuffare på stryktipset att få uppleva drömmen som ensam vinnare. Då vi har utbildat så många och många har blivit så otroligt duktiga så att säga på att ha, alltså vi först och främst, vi försöker ju slå ut varandra, vi tre bara liksom. Och så kommer det många underifrån nu som gör väldigt mycket bra rader och ja, men så måste man höja nivån. Ja, det var så fantastiskt för att Dybban, du fick ju 13 rätt på var det Europatipset du fick över milen på för en och en halv vecka sedan. Och då var det ju en utav våra medlemmar i community som skrev att han hade lyssnat på oss på våran stream och stannat sin bil på en rastplats, lämnat in sin rad och satte 13 rätt. Och vann 950 kronor, nästan millen på det här liksom. Och det blir man ju svinglad för. Men ja, som du säger så är liksom, ja, det blir tuffare och tuffare konkurrens här när vi ju mer giganten liksom utbildar sina lärjungar kan man säga. Ja, så är det faktiskt, så är det. Ja. Ja, nej, men det är härligt. Och nej, men vi hoppas såklart att det är där den tillför den här podden också, såklart att man ska få ut någonting utav den. Sen ska man alltid försöka gå sin egen väg till viss del. Man ska inte gå samma väg som vi exakt. Precis som du säger Sagge, att du försöker kolla vad jag har gjort och sen göra någonting annorlunda bara för att liksom slakta mig också liksom. Ja, nej, men härligt. Vi hoppar väl in på kupongen, va? Jag tycker det, va? Jag tycker det, va? Årets sista stryktipspodd, årets första kupong. Och det är nästa års första kupong. Och det är Crystal Palace Western som inleder kupongen. Mm. Två lag som kommer från en fin bedrift här under dessa svåra förhållanden. Och ett Palace utan Zaha. Gjorde processen kort med Norwich, var det, va? Mm. Men beror inte det bara mycket på att det är Norwich som är kalla liksom? Alltså, ja, absolut. Det är imponerande. Absolut. Ja, de gör tre mål i första halvlek, spelar av matchen. Men jag tycker ändå inte det var en okej, det var en bra insats utav Palace. Ja, men det var mot ett lag som var helt Så är det ju. Vi är helt överens om det. Och sen på det, i Premier League är det svårt nog för bottenlag, och ska de råka ut för det som Norwich råkade ut för med den där märkliga straffen då och 1-0 i baken direkt, och sen så ja, så vart det lättare för Palace allting och de gjorde det de skulle. Möter ett West Ham som fick ett lyft här nu senast och är bara riktigt bra tycker jag. Rice tillbaka nu. Jätte derby, London derby. Mm. Svårt. Mm. Svårt så här att bara liksom. Ja, Western var jag imponerad av faktiskt den matchen de gjorde. Men de å andra sidan mötte ju också det vi betraktar som kanske. Ja, det är ju inte helt. Det ser väl inte helt bra ut i Watford heller, om jag ska vara ärlig. Alltså, jag vet inte det. De blandar och ger alltså. Som sagt, det här bör bli en jämnare match liksom. Palace, fördel av hemmaplan, London derby. Jag har väl inget sådär direkt utstick nu det är svårt. De fick la Andersen skadad också, Palace här mot Norwich, mittbacken. Det är ett avbräck. Ja. Å andra sidan, Zaha kommer tillbaka. Om det är nu ett plus vet man ju inte längre med den killen. Ja, det är en liten lott där för varje match. Ja. Vad säger ni? Jag är lite inne på... jag undrar hur det här kommer sträckas. Precis. Men det spelar ju in. Det är ju det som avgör lite åt vilket håll det här med värdet. Men just nu kan vi väl plita ner kryss 2 kanske. Jag tycker väl att det är stor sannolikhet att West Ham, att man ska börja från höger kanske in i mitten. Om vi ändå, vi ska bygga ett 192 rader, eller? Mm. Tänkte det. Mm. Är du med på det, Simon? Eller har du? Ja. Mm? Nej, men det var det jag tänkte också. Mm. Ja, absolut. Ja, vi kör kryss 2 och hoppar till match nummer 2, Leicester mot Norwich. Ja. Detta fina
Norwich. Ja, man måste också säga att Norwich är borta mot Crystal Palace, så att Norwich ställer väl upp med en riktigt... deras ja, elva var ju märklig också. Ja, det var en svag elva, så det var inte... Rotera han, eller vad var tanken? För backlinjen var väl helt... Det är faktiskt jättesvårt för oss att veta skälen till de här. Alltså, du vet, det är ju så. Många är sjuka, det är corona, det är skador, det är andra skäl. Nu ser man ju här till exempel att Pukki fortfarande är frågetecken. Tim Krull bör hinna bli frisk nu, för han har varit borta en 10 dagar med corona. Men det känns väl som att han steppar upp laget en nivå här, men det är inte helt klart med Pukki heller. Nej, och sen kollar man på Leicester så är det ju också, det är en skadelista som är längre än en ordinarie spelarlista ungefär. Ja, så att det här är, jag tycker även om Leicester senast tyckte jag gjorde en godkänd insats mot Liverpool, så... Det måste man ändå säga, de vann matchen även om Liverpool de missar straff och de missar massa chanser till höger och vänster. Och, så att det ska komma över runt 80% i den här matchen, jag tycker verkligen att det här måste vi... Vi brukar alltid sätta helgardering på match nummer 2. Det är nästan så att jag vill sätta den direkt här. Ja. Men det har ju blivit så här att nästan varje vecka in och ut har det blivit, har Norwich blivit som ett nyckellag på kupongen. För att vi håller dem som väldigt dåliga, men... De är alltid, alltså motståndarna är alltid så jäkla hårt sträckade mot dem, och vi liksom hoppas, vi lyckades ju någon gång, det gjorde vi inte det Dybban? Jag slog Brentford borta, gjorde han va? Då var det var någon match vi lyckades, och det är väl bara fortsätta på det tåget så här sista podden, för att jag tycker som du säger Bengan här att Leicester har ju, bortsett från den här fina insatsen nu 1-0 mot Liverpool, så Nu ska det vara de som är bollförande. Det ska vara de som ska avgöra. Och jag tyckte Liverpool var riktigt kalla i den matchen. Och ändå så lyckades de liksom skapa väldigt mycket. Jag tycker Leicester gjorde en godkänd insats med tanke på läget. Med tanke på läget i laget. Men även på slutet så tyckte jag att de så trötta ut. Satan var trötta de ut. Liverpool spelarna fick gå upp helt ensamma på liksom 3-4 hörn och de brände ju som tusan liksom, hade inte, det var liksom inte den här. Liverpool är ju nästan kända för att de är så jäkla kliniska, och det här var ju precis tvärtom liksom i den matchen. De var ju så okliniska det går att bli, så att hade det inte varit Norwich som mötte här Leicester, då hade det känts som en sån här magisk, nästan ta bort Leicester liksom, alltså mot alla andra lag i ligan ungefär. Men nu möter de Norwich. Men jag tycker ändå att fasen, det kommer bli så tungt sträckade, så att liksom, efter en vinst mot Liverpool också, ska det inte komma upp i 85% där, Johan? Jo, men det gör ju det. Över 80 i alla fall. Och det är ju så här klassisk idrottspsykologi här nu. De vinner hem mot Liverpool, totalt nedlagstippar. Nu ska de bara gå ut och städa av Norwich liksom på rulle här. Och Leicester då, det är så typiskt dem att inte klara det. Mm. Är det inte det? Ja. Bara jo. Göra någonting. Speciellt som den här säsongen har sett ut. Liksom. Det har varit mycket upp och ner här säsongen. Vi smackar på alla streck tycker jag. Ja, jag tycker det. Vi slösar vår helgardering direkt som alltid. Ja, det är häftigt ändå. Ja, men den här matchen avgör lite om man går för eller inte. Om man vill ta det lite lugnt och fint eller om man vill slakta potten. Ja, nej, jag blev faktiskt väldigt, väldigt, väldigt inne på Norwich här. Sen är det ju startelver och grejer och så vidare, och sen är det här fruktansvärt kalla laget, men nej, men det handlar inte bara om att spela liksom alltså i ena sidan, det måste se bägge sidor. Ibland så ska man spela mot ett annat lag. Bettet är liksom mot ett annat lag, och jag tycker det är så otroligt fint läge att gå emot Leicester nu. Och det sen är det synd. Hade det varit vilket annat lag i ligan som helst, så har jag nästan att ha kunnat tagit bort Leicester. Match nummer 3, Watford Nottingham. Madison är skadad också. Han är frågetecken till den här matchen också. Yes. Det är en sån kreativ gubbe som hade varit bra att ha en sån här match. Ja, vi kör. Förlåt, jag sa fel lag också. Watford Tottenham var det då. Nottingham spelar ju faktiskt inte i Premier League än. Nej, gör de inte. Tottenham
har ju sett väldigt förbättrad ut tycker jag under Conte ändå. Jag tycker det är en av de få gånger man ser en tränares betydelse, alltså den förändringen som Tottenham har, alltså Contes troliga färdigheter, hur han har kommit in och tagit fram sin auktoritet och jag tycker det är en häftig förändring. Alltså det är en helt annan, det är ett helt annat lag som kommer ut på banan. Och det är lite det här mentalitet, kultur, att han låter inte de här stjärnorna bli större än, alltså om man tar portugiserna de hade som kom från Wolves. Det var ganska tydligt att han hade svårt för att jobba med superstjärnor. Alltså han vann liksom inte respekten på något sätt. Och det är det som ledde till att det havererar liksom. När Conte kommer, som har för det första ett CV och är känd sedan tidigare, det verkar också som att han verkligen har sagt välvalda ord i korridorerna och på träning och i omklädningsrummen. För det är ett annat Tottenham. Det här är, nu spelar de som om de vore, även om de inte lyckades vinna sist nu, så tycker jag att man ser linjerna på ett helt annat sätt. Och som sagt, Watford, de har 5-6 raka förluster nu, något liknande. Jag vet inte vad jag ska ta vägen alltså. Här är det ju en fråga om sträckningen alltså. Just nu går vi inte, det går inte att spekulera så mycket om det, men jag tror att man eventuellt, jag tycker om, så länge Son och Kane är med på plan så tycker jag de är fina alltså. Sen har de alltså även Lucas Moura, de har bra mittfält nu med Höjbjerg och gubbarna. Så att just nu drar jag från höger. Är det vanliga här blir väl att folk spikar Leicester och garderar Tottenham kanske. Jag tror Tottenham kan vara en bra spikare. Watford är ju ett av dem. Det är ju Watford och Norwich som liksom redan är klara och åka ut. Sen så blir det kamp om tredje laget. Ja, men, alltså det Watford. Hur utspelade de var i slutändan av West Ham senast? Det var ju faktiskt ganska anmärkningsvärt nästan. Jag tycker att West Ham var, alltså jag satt och kollade på den matchen. Jag kände att det är inte ofta jag liksom spelar live, men jag kände här kan man spela West Ham hela tiden. Alltså det var efter varje mål ungefär. Det var slakt alltså. Jag tycker det var total slakt alltså. Ja, men jag håller 100% med. Jag är med på den också. Den känns som en vettig spik. Och det är också mycket, inte bara att man gillar Conte Spurs, för det måste man säga att man gör. Alltså Spurs har ju varit så här lag som har varit hypat i perioder under ett par år, under Mourinho och så vidare, men inte har visat det på plan. Nu tycker jag ändå liksom på plan, det ser spännande ut liksom. Mot Liverpool gjorde de en jättefin match, och sen de här segrarna, och även senast mot Saints så borde de väl vunnit med tanke på det röda kortet då. Sen var ju Saints rätt så bra innan dess, men nej, vettig spik. Och vi går till sista matchen på lördag då, och det är Blackpool mot Hull. Fina, fina Blackpool här som nästan knep en poäng igår. Riktigt. Ja, men det händer ju bara sånt i Championship. Alltså, det är ju helt hopplöst. Alltså, fan. Jag satt ju med ett Europa-tips som leder då, Sanger. Så jag hade spik Middlesbrough på den. Jaha! Och två då 1-1 i 91. Och det gav ju 1,3 miljoner då för 13. Då, då försvann du eller? Försvann, ja. Och sen så hittar ju Middlesbrough då 2-1. Ja, men då fattar jag varför det jävla, det är därför jag fattar varför det där plinget kom. Och du satt med en sån där, det är jävligt märkligt alltså. Men fan vad olyckligt, sen var det klart allting eller? Det var ju klart rätt, om jag hade den här portugisiska Sporting, låg ju under med 1-0 då. Ja. Och därför ja, det gav ja. Så mycket. Och sen fick Portimonense rött kort och tappade i andra halvlek, tyvärr. Ja, jag såg det. Men ja. Du hade ett kryss 2 där alltså? Ja. Ah, fan vad synd. Det gick från 1,3 till 100 000 ungefär det. Ja, precis. Det är ändå precis. Vackert att sätta den här, så det är imponerande. Ja, det måste man säga. Vackert. Och vad tror vi om den här matchen då? Blackpool hade ju en del, det var ju, de gick ju upp lite åt senast mot Middlesbrough på grund av lite corona och sådär, men de gjorde ju en bra match ändå. Ja, men sen när
det var ju som du säger att man förutspådde att oddsen skulle vara, det droppade på Middlesbrough, men sen när line-upsen ändå kom, då flög ju Middlesbrough uppåt alltså rejält. Mm. Och det, jag tänker inför den här matchen, om det är så att Blackpool har ungefär samma manskap, så ska det vara bra chans för dem att vinna, för de verkar vara bättre än vad vi tror alltså. Då är jag hade faktiskt min ursprungstanke även då senast mot Middlesbrough var ju faktiskt ett kryss, att Blackpool skulle ta poäng i den här matchen. Sen ändrade jag mig av någon anledning, men Blackpool gjorde ju även en bra match bort mot Huddersfield innan dess, där de ledde med 2-1, fick ett rött kort och hade väl inte torskat den matchen om inte det röda hade kommit. Det var knappt att släppa till målchanser med en man mindre, så jag lutar hårt åt Blackpool här, så hoppas att de borde inte bli jättehögsträckare när med resultatdatrad med en vinst på de 9 senaste eller någonting. Nej, precis. Men sen är det viktigt just Championship och just nu, alltså droppar och odds, alltså man ska inte gå fullt ut på sånt, men de är viktiga alltså. Det kommer sån sen information i de här och det är de här 4 matcherna vi kan utnyttja då, eller? De är 16 allihopa. Nej, det är Premier League och kvällsmatch här, eller? Ja, det är kvällsmatchen första. Palace West Ham, ja. Så det är 3 matcher där. Ja, men det är fint. Men Hall har ju varit väldigt hårt drabbade av corona. Fick ställa in senast och fortfarande var en gruva borta. Så det ska bli intressant att se. Där gäller det kanske är den här matchen som är absolut viktigast av allihop att följa eller oddsen här då, innan 16-0. Jag tycker att det är så svårt det här med coronagrejen också. Det kan ju vara vissa, om de har mycket folk som är borta och så vidare. Är de sjuka eller har de bara viruset? Det är också så här svårt att veta. Om de har varit borta nu och varit sjuka, då kan det ju vara drabbat truppen under lång tid. Det är någon som har haft en rejäl influensa. Liksom. Så att, ja, jag tycker det är jättesvårt med sjukdomstiderna med liksom, vad det betyder också. Det jag kan säga lite, även om Blackpool, ja, nu snackar vi upp Blackpool, så är det ju ändå det så tufft odds. Tycker jag. 2-10 på rak etta på ett... Jag håller med, för det är väl ett nykomlingsmöte också, va? Och Hall har väl också varit hyfsat positiva. Och om Hall har tillbaka alla de här spelarna, vilket det ser ut som de har mycket gubbar tillbaka, då har de ju fått vila inom situationstecken ett par veckor här. Och vad betyder det? Alltså, jag tycker det är svårt, men jag går med på att vi har utgångssätt här, men det här är någonting som jag kommer följa väldigt, väldigt noga på odds och streck och så vidare. Ja, men exakt. Nu har vi bara hunnit 2 rader, så nu måste vi spika runt lite här, men på större system så är det väl såklart skönt att gardera en sån här match. Läkpål, så kallat, de förtjänade en spik när de gjorde så fin insats mot Middlesbrough och inte fick med sig någonting. Så kan man säga. Ja, och även mot Huddersfield innan dess så var de också värda mer än 3-2 torsk där sen. Så man har ändå 2 helt okej, bra insatser, men 2 förluster. Ja, fan att de gjorde en bra insats mot QPR. Ja, exakt. De gjorde en bra match mot QPR där också. Den matchen såg jag där QPR var klara favoriter. Borde inte vara klara favoriter så här efterhand. Sen kommer vi till ett sånt riktigt tungvitsmöte på söndagen. Match nummer 5, Chelsea-Liverpool. Och det här är en superintressant match på alla sätt. Och det är väl, kan vi säga att det här är en match om andra platsen i ligan? Kan vi vara så? Kan vi säga det redan? Vi kan väl definitivt säga att det är laget som inte vinner, om man bortser från oavgjort. För spelar de oavgjort, då är City, alltså det sista chansen att haka på City för båda lagen. Ja, precis. Den lilla chans som finns liksom. För sen är det kryssar de här, då är det väl kört, då är det ju godnatt, va? Det är väl upp mot en 9-10 poäng då. Åtta poäng. Om City vinner så är det ju så, absolut. Ja. Ja, det är ju inte kul att vara 9 poäng efter City. Nej, precis. Men jag tycker väl inte det är konstigt just nu. Alltså jag tycker att man ska dra från höger. Jag håller Liverpool som... Om det inte sker något liksom inför helgen här, något drastiskt inför... Nu har vi ju inte info heller riktigt på lördagen här 4:00, eller hur? Det är lite annorlunda. Men om man då tar fram gigantens styrkor som kan egentligen det mesta vad som sker bakom kulisserna. om man säger Chova, så just utifrån vad vi har sett på slutet. Det jag saknar hos Chelsea nu för att vara
ett riktigt sånt tungt. Nu är visserligen Kanté tillbaka. Det är ett stort plus för Chelsea. Mm. Men det, alltså, det här är inte att döma spelare. De är duktiga. Alltså, spelare som Hudson-Odoi, Ziyech, även Mount till viss del. Alltså, om vi pratar världsnivå, de tyngsta matcherna runt om i världen, jag tycker de är lite, just när det är för många av de här valparna, alltså det, de slarvar för mycket, Wengan. Alltså mm. de, alltså Mané, Jota och Salah, kan jag säga, får de liknande lägen som Hudson-Odoi får, ja, då smäller det bara. Mm. Nej, det... han behöver ha fem frilägen för att göra fan ett mål, alltså. Ja, men inte bara det, utan det var ju faktiskt ganska komiskt att se nästan att när de gjorde ett byte Chelsea var ju faktiskt på knäna mot Brighton igår kväll i ungefär 65 minuter. Sen bytte Hudson-Odoi mot Kanté. Helt plötsligt var ju faktiskt Chelsea... Ja, hela matchen så blev... Så var ju Chelsea göra 2-0 och de är klart bättre och Kanté är överallt liksom. Så då känner man igen Chelsea. Sen blev det ändå rättvist på något sätt att Brighton gjorde 1-1, eftersom totalt sett i matchen så var de värda det. Men det blir ett annat lag med Kanté. Och jag tror att även om jag kan gå med på Liverpool kan vara favoriter här, men jag tror att Chelsea kommer göra en bättre insats här. Jag tror att de kommer kunna göra var helt okej. Jag kollar på startelvan och jag tycker det ser fint ut. Det är det här. Lukaku gick ut nu och gnällde i media. Han fick inte spela på rätt sätt. Han fick inte spela överhuvudtaget. Men han fick inte spela på i samma system som han var van vid. Han ville tillbaka till Inter. Allting var jättejobbigt. Han har spelat ett halvår. Tjänar bara 5 miljoner i veckan. Det är ett tufft liv för Romelu just nu. Så att, han gick ut och gnällde lite i media. Det var helt rätt gjort. Nej. Det var helt rätt. Nej, men han har ju haft en dålig höst och inte fått spela då. Och det kan det ju vara olika anledningar, men ja, så det är tufft att liksom komma in och orka gnälla på det här sättet när han spelar i världens bästa klubblag som de var i våras. Det, liksom. det är tröttsamt alltså. Även, jag ska vara ärlig, det var någon journalist eller någon i England som skrev också om att han är trött på att höra alla dessa tränare och spelare om det här med covid och ställa in matcher. För fan, ut och kör, för fan, ställ upp med det ni har. Fan, det får vara nog alltså. Det är synd om spelarna. Det är så jävla synd om en kille som får 4 mille i veckan. Det är fan inte klokt alltså. Kryss 2, vi går vidare. Ja. Okej, okay. vi kan göra så tidigt. Jag vill ha med. Jag tror att Chelsea kommer göra en bra match. Det är liksom min utgångspunkt. Ja, de kan göra en bra match. Det kan men de men det kan vara så att Liverpool är bättre. Det är inte så att det känns som att det kan bli ett häftigt match. Att något lag vinner bara. Jag och Bengen är lite för Chelsea. Aha, nu försöker du smyga in. Du försöker smyga in en gubbe nu, eller? Ja. jag är med. Jag är inne på det blir gubben. Helt random så blir gubben. Ja. Men tänk dig, lagen, det är klart att inget lag vill förlora. Och det kan vara så att det är en tight match också, att det blir lite att det blir Chelsea brukar kunna få så här matcher lite vart de vill också när de krigar och stänger ytor och så vidare. Men om någon ska komma ifatt City, de ska jaga i ligatitel, de måste ju något lag vinna. Jag vill egentligen hegardera här också, men om jag ska ta mitt odds-tanke så här, att Liverpool kommer bli favoriter, -0.25 eller någonting sånt, 2.20, 2.30 någonting, och då ska man kanske spela andra sidan. Superbra. Ja. Härligt, vi gubbar den, det gillar giganten. Nu kör vi match med 6, Brentford Aston Villa, det är bara. Ja, men vad hände med Brentford? De var inte alls bra mot Brighton, och sen mot City då ja, men de gick ut med raka ryggar och gjorde en riktigt bra insats. Mm. Får man säga. Ja, men det var häftigt, för jag var ju hemma och såg den matchen, och man trodde ju att det skulle kunna bli en sån överkörning från start liksom, och så vidare. Men jag tror det tog 5-6 minuter så kom vad heter det, City 3-2. Det vill säga klassiskt omställd City 3-2. Nu tänker jag, nu kommer det bara smälla.
Och sen såg man hela, det kom, det han, sju spelare från Brentford han in i boxen innan liksom City lyckades hitta en passning. Och då tänkte man att det här kommer bara, de offrar allt för att stänga den här matchen. Och sen gjorde ju City ett mål och sen så lyckades de inte göra fler. Även om City är så jäkla bra på att stänga på sitt sätt också. Då, Brentford orkar ju inte liksom. Men det vill jag flika in faktiskt. Det här med City och den info som vi gamblers eller spelare inte får som är intressant här, det är ju att när City kommer ut så är det sån här 2,5, minus 2,5 linjer, över 3,5, och de hade ju spelat här några dagar innan mot Leicester och lett med 4-0 i halvtid och släppte in 3 på en kvart eller något. Och det jag såg i den här matchen Brentford City, det var som att Pep liksom, dels går de in i det nya året här och med fokus på det största förutom ligan här. Det är ju Champions League som City saknar i City. Och jag tror att de fick höra en arg Pep efter den här 6-3-segern. Men det kommer liksom inte ut i media, utan alla hejar på City som sprutar in 6 mål och de spelar en sån bländande fotboll. Men det man såg här var att de gick inte bananas. Han gjorde om i formationen, spelade med mer sådana bollskickliga spelare. Alltså som inte går rakt på mål. Foden, Grealish, de ska trixa och trolla, de håller i bollen. De är ju jävligt skickliga på det. Men det var ganska lätt för Brentford att försvara sig mot det. Och jag tror att det primära var att han ville stänga, han ville inte släppa in mål. De hade en sån filosofi. Och vi satt ju och kollade på matchen. Och det sa ju vi tidigt, Bengan, att det här kan man spela nu. Plus lina och under. Och jag menar, och sen samtidigt som du sa här, Brentford, de var ju ointresserade, tycker jag, stora delar. Alltså det var ju full kontroll. Även sista 10 gjorde inte Brentford ett försök, ett ärligt försök att flytta upp positionerna, för de var slutkörda liksom. Nej. Det är samma tider lite nu också, att ja. 1-0 tider när det är så, när det är så de täta matcher. De har ju en jättelång skadelista fortfarande i Brentford. Ja, och nu är det frågetecken. Det, de har inte, det kommer inte bli så mycket rotation här då från City-matchen antar jag, utan det kommer vara stora delar samma. Ja. Och om inte kanske lite sämre till och med, eftersom det sliter. Mbeumo är ju frågetecken. Ja, och när det gäller Villa så saknas ju då den ordinarie mittbacken Mings. Men jag tycker Villa totalt sett, nu är han borta igen nu, Duvan. Den här Bertrand Traoré, han gjorde ju för fan inhopp sist. Vad händer? Båda de där nyförvärven, Leon Bailey och Traoré. Ja. Det är helt sjukt. Vi snackar alltså upp dem lite inför säsongen och sen har man inte spelat en match liksom. Nej, det är sjukt alltså. Men i övrigt ser det sånt över nu ut. Men kommer inte det här bli översträckat på Villa på något sätt, eller? Blir det inte det? Är det är jag ute och cyklar när jag tror det? Det luktar ju något sånt. Det kan ju mycket väl. Men ja, jag tänker bara att det är svårt att spekulera i kanske. En svår match att tippa strecken på också faktiskt. Ja, Brentford har ju varit ett lite så här favoritlag hos svenska folket, ja, ett tag, faktiskt, med starten och allting och Pondé i mittbacken och sådär, så det är jäkligt lurigt att säga så. Ja, men jag kan se att det här kan stå 0-0 väldigt länge. Ja, men alltså, jag vill ha spikkryss ju här, va? 26% liksom. Jag tror att det här kan vara jättespännande liksom och ja, men det är inget fel. Det är ju chanssystem, och det är klart att det är jättefint, jättefint. Det är en tight match. När man inte tar någon sida så är det spikkryss. Nej men vadå? Jag vadå tar inte en sida? Det är du som spejer spikkryss för fan. Jag säger ju men jag gissar att från höger, absolut. Kryss 2 kan man ta också, men jag tycker det är ett fint första streck. Ja, jag menar, exakt. Det är inte fel. Exakt. Jag tror att det kan bli tajt, men att det inte blir mycket mål i matchen. Ja, jag tror med det. Jag tror det blir tajt. Alltså det är mycket tajt match. Men krysset kommer ju rensa mest av allt i den här matchen antagligen. Det är väl många som kör, det är en sån här klassisk match man inte vet vad man ska göra och kör gubbe liksom. Många kommer göra det. Jag tror krysset kommer vara det absolut bästa strecket sett spelvärde, tror jag, den här matchen kommer bli. Mm.
Grymt. Fan vad fint med spikkryss alltså. En gubbe och spikkryss. Mm. Nu är vi klara ja, med liksom de här dragen. Och, nu har vi gjort dem vi ska göra. Jag vet att när vi började podden för 3 år sedan ungefär. Då hade vi ju den. Då tänkte vi så här. Ska man ha så här veckans gubbe och veckans spikkryss? Det var ju någonting som man var sugen på att ha varje vecka. Liksom. Så har det inte riktigt blivit så. Men nu har vi med dem i alla fall. Lite jubileumspodd sista för året. ja. Match nummer 7, Everton-Brighton. Everton-Brighton. Ja, här är frågan då, Everton får tillbaks Calvert-Lewin, ser det väl ut som. Men samtidigt har inte han lirat nu på sen augusti. Det är väl ingen toppformad skyttekung som kommer in här antagligen Everton och som fortfarande har väldigt mycket problem i truppen. Det är Rickard Leeson och Gray och några skadekänningar och ja, lång skadelista. Men å andra sidan, där de har haft på slutet, de gjorde ju en del fina. Jag tycker till exempel, om det är aktuellt med det centrala mittfältet med Dokor, Allan och Gomez så är det fint lag. Mm. Med Gray och Gordon och sen Calvert-Lewin. Alltså, utifrån vad jag har sett från Brighton nu i 2 matcher, först den hemma mot Brentford. Det här är ett lag som spelar jämna resultatmässiga matcher mot vilket lag de än ställs mot. De gjorde en fin match mot Chelsea 1-1. Men det är snarare att Chelsea inte kunde låsa upp nycklarna. Mm. Brighton ser ut som Brighton gör. Det är 0 mål, kanske 1 mål. Och jag tycker om man bortser nu. Jag vet inte hur folket kommer att resonera. Men nu är det ju jämna odds ungefär på. Jag personligen skulle vilja börja sträcka från vänster och gå inåt alltså. Och inte från andra hållet. Jag hoppas att oddsen och ja, vi får se vart värdet landar. Just nu ligger ju värdet på Brighton, men jag gillar inte vad jag ser här. Alltså. Jag tror inte att Brighton bara går och hämtar 3 pinnar. Alltså. Nu får vi ju, ja, vi vet ju inte eftersom vi får inte någon line-ups i den här, så att där får man ju spekulera lite vad man tror. Men spelar de 3 i Everton, då gör Everton en bra match. Jag såg Gomez är fin, alltså han är riktigt fin. Ja, nej, men det mittlåset är ju riktigt tungt. Gomez, Allan och Korea, det är alltså ett jäkla häftigt mittfält, ja. Även i Premier League. Och sen Gray är också fin, alltså han kan göra saker liksom. Han är kapabel och skada och nej, men jag kan jag utmana ändå. Liksom, Brightons mittfält är också jättefint. Så att Brighton har ju de har ju inget riktigt framåt alltså. Det är för lite alltså det, jag menar att Everton kommer inte gå bort sig hur som helst heller. De är måna, de spelar ju lite. Benitez har ju liksom, han fattar ju att vi är inte bättre, utan han kör ju det som han gjorde i Newcastle för några år sedan, att vi stänger bakåt nu och vi riskminimerar liksom. Så här är också en sån här match som kan stå 0-0 och bära så väldigt länge alltså. Ja, jag tycker det var jobbigt att spela Everton som översträckad favorit. Men... ja, men jag tycker man ska blunda lite för det. För det är inget som är satt än alltså. Nej, jag tror vi får blunda lite för sträcken. Vi kan spekulera alltså, i det. Men kommer de verkligen vara 45% på med tanke på att Brighton ligger så långt före i ligan här? Jag är inte säker på det när omsättningen börjar komma in alltså. Det kommer jämna ut så här tror jag på sträckan. Spika eller ett kryss? Nej, ett kryss är okej. Krysset ska med. Brighton kan gneta till sig. Det kan vara en tråkig 0-0 match där. Jag gillar det där och jag tycker att det är högt odds på, men det vi har snackat om så är odds ganska högt, alltså nollboll här på Everton också. Ja, men de har väl sen start här har Everton gått upp rätt mycket, ja. 35 punkter eller någonting. Sen ja, sen imponerade ju faktiskt Brighton igår mot Chelsea. Så att, ja, det var väl då det kom in pengar på Brighton antagligen, direkt efter den matchen. Ja men absolut. Men just som du sa, det här mittlåset, som de här 3 på mitten har inte spelat på väldigt länge i Everton alla tillsammans. Och tillsammans med om Calvert-Lewin spelar också, så har de även både han och Gray där uppe som kan göra grejer. Ja, det ska bli intressant att se den matchen i alla fall. Det ska bli verkligen intressant om det blir den uppställningen. Match nummer 8, Leeds Burnley. Ja... Jag säger direkt här att Leeds är inte bra nog för att luta sig mot. Alltså jag
tycker sträckningen är också, alltså att vinna matchen. Det är klart att Leeds hemma, men jag tycker inte Burnley är dålig alltså. Jag vet inte status på Leeds nu. Nu var det ett tag sedan de var i luften och så spelade jag inte. Här måste jag inhämta lite mer information. Men det ser ut som att de får tillbaka en del spelare lite så här, Bamford och James och Rodrigo kanske kan finnas med här. Men sen har du Cooper och Phillips som är väl fortfarande borta. För ska de vara upp mot 60% och fortfarande stå över två gånger, det är ju inte kul va. Utan jag, just nu tar jag tillfället och liksom hoppas på en skräll här alltså. Och jag har, tycker, goda förhoppningar om att det ska kunna bli det. Jag tycker bara att Leeds inte är ett bra fotbollslag. Bielsa lever, han har ju... Direkt efter den här podden här så tänkte jag ju kliva in och kolla på den är väl ikväll va? Manchester United Burnley under torsdagskvällen, vilket det blir intressant att se Burnley som inte har spelat på tagen nu, som fått x antal matcher inställda där motståndarna haft corona. Det ryktas om lite corona i Burnley också. Jag har ingen aning om vad det är för någonting, men det ryktas om det. Så det blir intressant att se ikväll här, vad de har för lag och hur de ser ut och sådär. Men Burnley kan säkert bli... de har match tätt in på den här matchen och Leeds har vilat, men å andra sidan så... Nej, Burnley känns... Det känns ju som man ska ta bort Leeds här kanske. Beroende på hur det ser ut ikväll. Jag tror Burnley kan göra en rätt bra insats mot United ikväll, tror du inte det? Jo, jag tror också det. Det jag vill lägga in som lite brasklapp här var angående Leeds, som ni sa, det var ju mer eller mindre katastrof för de här matcherna mot Arsenal och mot City. Men det var ju också startelverna som inte har sett så roliga ut. Och om de har tillbaka mycket gubbar och fått vila med Bielsas hårda träningsprogram som han har kört med matcher och matchat allt, knappt rotera sitt lag som han inte gör, så kan det vara välbehövlig vila också. Men jag kan gå med på att är vi upp mot 60% där, så är det ju fint att ta bort. Vi ska ta bort någon favorit, så kan det vara här nere. Men vi får kolla på matchen ikväll helt enkelt, med torsdagskvällen här, Manchester United mot Burnley, och utvärdera desto mer, för att det är även så att det är bara två dagars vila för Burnley då efter den här matchen. Och har man då kanske åkt på någon skada, har man fått corona i laget som du ryktas om, då blir det helt plötsligt så spikar vi lite så här. Så det här är ju tidig spekulation. Som vanligt, nu nämner vi det för 387:e podden på raken. Vänta så länge som möjligt. Så mycket information som möjligt ska man ha innan man lämnar in tipset. Lämna helst inte in det på torsdagskvällen, utan lämna in det på lördag eftermiddag. Match nummer 9. Southampton, Newcastle. Southampton, Newcastle. Oj, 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 oj. Det blir... jag känner så här. Vi har klarat oss på ett sätt. Med tanke på... Okej, vi har 19 spelade matcher. Vi har 5 poäng upp till Leeds. Och det finns plats nummer 16 och 17. Alltså jag tycker kontakten med de lagen ovan är under de rimliga gränser som jag hade hoppats på. Men då är det ju den här omgången kvar. Och sen kommer de nya fina gubbarna in i detta fina. Du vet, de har tystat ner allt. De har redan radat upp. Alltså det är ju en paus efter den här rundan. Fram till den 14:e va? Alltså transferfönstret öppnas efter den här rundan. Så att jag ser fram emot så mycket matchen som är då. När vi går in i den 21:a rundan blir det då. Är det inte FA-cupen och ligacupen och sånt emellan där va? Jo, men sånt är helt orelevant för Newcastle just nu va. Utan in med våra gubbar nu. In med Coutinho, in med alla de här. Och sen kommer vi vara Premier Leagues bästa lag nu på våren va. Nej men jag kan säga direkt, vi kommer fixa kontraktet va, tack vare att de inte har ryckt. Jag var orolig ett tag med tanke på det schemat vi hade också. Men och sen ska vi ha med oss senaste insatsen. Vi har ett par gubbar som är på uppåtgående. Även om nu är det ju status på både Saint-Maximin och Wilson som är osäkra. Men våran fina brasse nu, Joel Linton. Det tog ungefär 4 år innan han skulle vakna.
Men vilket jävla jobb han gör nu som någon slags släpande mittfältare. Alltså. Fram och tillbaka. Tvåvägsspelare nu. Han är överallt alltså. Mm. Som med det sagt. Southampton. Tycker jag är en puss. De gör underhållande matcher. Det är som Southampton ska vara. De lyckas dock inte förvalta det här till segrar. Det är mycket oavgjort. Och det är insläppta mål sista kvarten i en hel del matcher. Och... de är inte helt och springer den här upp mer va? Jag har med Newcastle alla dagar i veckan va? Smack alltså. Det är bara, fan vad fint alltså. Fan, det är så. Ja. Alltså, det bygger ju på att Saints har svårt att vinna matcher också. Alltså, jag, även om de ser trevliga ut. Jag menar, ska de vara sträckade upp mot 67-68% va? Det är... Nej, inte på att göra ett mål mer än Newcastle. Nej, där är vi. Men det hänger ju, mycket avgörs ju att få lite, jag vet inte, har det kommit? Jag ska kolla nu och se. Nej, jag håller med, jag tycker det här ja, det finns här nu. Väldigt låg på Saints, måste jag säga. Att det fast nu när jag tittar då, nu ser det ju genast mörkare ut när man tittar här då. Om det är så att Wilson är helt borta, Saint-Maxime är helt borta. Nu, och sen är det corona, alltså. Jag menar, det är det här som är så sjukt. För att om de här alla inte kan vara med. Mm. Vad är skillnaden på att inte ge avslag? För tar de med den här matchen? Mm. Va? Det blir löjligt liksom. Alltså, vi kan ju inte spela... Kommer den här, vad heter han? Gale, vad fan heter han, anfallaren här? Ja, det är Gale som... Ja, men du vet, han är... Alltså, det är inte säkert han får spela från start. Vi har ju... Men det här känns ju en match som du sa innan, att det här finns väl en hög risk att den ställs in, eller? Ja. Om man följer de parametrar de har gjort här innan alltså, så är det jättekonstigt att Svenska Spel tog in den här matchen. Vad säger ni om ett kryss här då? Ja, men utifrån det infon vi har så är ett kryss absolut. Mm. Ja, med tanke absolut. På att om de har så här många borta. Däremot så skulle de inte, jag vet inte, jag är lite inne på att, anledningen till att jag inte är helt inne på att det är en jättebra spel. Nu ser ju faktiskt Saints start, eller var helt okej ut här, måste man ändå säga. Salisu senast, det var ju sjuka, bland det sjuka de har sett, hur han vill åka ut. Men jag tycker att Saints inte har, de gjorde en bra första halvlek senast, men mot Spurs, men innan dess jag tycker att de har fått med sig lite resultat, men jag tycker inte det har sett så jäkla bra ut alltså. Jag tycker inte. Nej, de har inte övertygat. Förutom Salisu, det är ju både mittbacken, eller han mittbacken Salisu och även Kyle Walker-Peters, båda de är ju avstängda inför den här, så det är, men de har den här Brocha, gillar jag, forwarden. Han kommer börja få spela mer tror jag, alltså han är riktigt tung alltså. Och är det så att vi saknar flertalet av de här. Det kan vara jättebomb på ettan om det ser ut om det är så här. Ja, nu när jag kollar på det också. Ja, men vi kör ett kryss då, så får vi väl se om vi kanske inte har råd med ett kryss. Vi kanske spikar av den där. Ska vi göra det med tanke på allting där? För det kan ju bli en sån, om det är en lottad match, då har vi 63% att få in lotten. Den är fin. Någonstans där. Jag vet inte riktigt. Vi har inte riktigt råd heller att gardera som vi har gjort. Så vi kanske ska spika här. Ja, vi börjar med ett kryss, tar vi bort den, sen ser vi var vi hamnar. För att match nummer 10, Bristol City Millwall. Bristol City spelar just nu mot Queen's Park Rangers och leder med 1-0 efter 10 minuter. Usch. Vet du, jag tänkte fråga dig lite där, för jag såg lineups och så och undrade varför de här fyra gubbar på bänken och han stjärnan inte med heller. Ja. Nej, det... Visste du om de grejerna eller? Nej, jag har faktiskt inte spelat idag och jag hann inte kolla nu när lineupen kom. Nej, jag gjorde ett tidigt spel där jag hade spik 2. Ja. Men sen oddsen och lineupsen kom, då gjorde jag ett motsystem med ett kryss alltså. Jag började bli så här, fan alltså, jag blev besviken som tog det jävla usla laget alltså. Är du med? Ja. Skit, alltså jävla skumt lag de har på plan också. Vad fan är gubbarna? Ja, det här ser faktiskt inte jättebra ut. Vad heter den här stjärnan? Kär eller vad heter den? Ja, exakt. Han är inte ens med någonstans liksom. Inte ens på Missing Players liksom. Nej. Han kanske är på väg till Newcastle. Ja, han skulle vara fin där alltså. Satan vad fin han skulle vara där. Det gör ni ett kap alltså. Okej, då leder de nu alltså. Då leder de när vi ska... Och Dykes inte med heller. Det är faktiskt ett... kallt då. Ja, nej, vi kan inte snacka på QPR. Vi kör QPR-podden nästa vecka. Men Bristol City däremot då, möter Millwall här. Och
Vad tror vi här? Milo, alltså, det var skumt igår på tipset. Nej, men det är bara att smacka på alla streck här. Vad fan, vad ska vi säga? Men vi har inte riktigt råd med det. Ja, har vi inte? Nej, men jag tänker vilka man kan väl spika med Milo kanske. Kan man inte göra det? Ja, det kan man göra. Det kan man göra faktiskt. Vad gjorde du på Saints? Ett kryss eller på Saints? Ja, det var ett kryss just nu. Vinner Bristol City ikväll, då kommer de ju bli översträckare. Det är ett som är säkert. Mm. Det kommer ju antagligen bli helt okej spelvärde på Millwall här. Mm. Ja, gjorde faktiskt en helt okej match mot Coventry, måste man säga. Vann med 1-0 mot Coventry, som är riktigt hemmastarka. Och spelade ju också rätt jämnt. Det var inte bara så att de turade, utan kryssade varit rättvist kanske. Men... Ja, det var så intressant, för att den informationen där måste ju varit att det var massor med borta i... För det gick, oddset gick från, vad var det, 1,70? Ja, ja, det var till 2,10 innan start liksom. Och sen så vinner ju även Millwall-matchen. Så att, Country står ju 2 gånger pengarna, Millwall och 7 gånger pengarna grejer under liven också. Så det var väldigt, väldigt märkliga... Ja, jag tycker att det är väldigt, väldigt svårt i Championship här. Man får ha tålamod. Det här blir ju väldigt svårt efter den söndagsmatch också. Mm. Men jag tror att med tanke på den prestationen som Millwall gjorde och den sträckan som kommer bli, så tycker jag att förtjänar en spik också. Nu kommer vi äntligen, så har vi La Liga i stryktipset. Va? Äntligen. Ja. Mm. Tre stycken söndagsmatcher. En 14-14, en 16-15 och en 18-30. Och vi börjar med sena matchen här, matchen med 11. Alaves, Real Sociedad. Ett baskiskt derby är det. Spännande. Och svenskt möte. Gudetti. Nej, det kan vi inte säga. Det där gjorde du bara för att trigga Sagge lite, va? Ja, nej, det går jag inte med på. Men däremot tycker jag, vi har inga streck, säger du. Alltså, jag vill bara analysera här att det är inte så enkelt för La Liga-lagen, även om de är med i toppen, att åka och bara hämta 3 poäng. Det är jävligt solid fotboll i La Liga. Alltså, de stänger otroligt hårt alltså. Så att här X2/hel, alltså det kanske man ska kliva den här hel. Ja, vi har ingen hel kvar. Vi hade en hel alltså. Vi hade ju en hel. Ja, men då får du lösa problemet. Vadå? Sitter tyst bara. Vad fan, vi löste hela raden åt dig. Ja, men, vi har ju bara en hel. Den tog vi i Leicester Norwich. Och Yarzabal är vecka, han är avstängd i Sociedad, och det är väl ändå deras det är den största bästa spelare alltså. Ja, visst. Däremot så kanske, jag har ju sett en del Sociedad där, och David Silva, den gamle gode Silva, han gör mycket ändå när han väl spelar. Han är ju skadad i alla fall varannan match, men... han är jättefin, han spelar alltså. Jättefin, och han kan ju mycket väl få spela här nu. Han ser ut som att han är tillbaks. Jag ska se, där har vi den. Vänta. Här ska vi se. Ja, precis. Nej, men de är ändå fina, Sociedad. Jag ska inte ta ifrån det. De är... Men det är en bortamatch. Det är ingen dans på rosor. Nej, och är det någon match som Alaves brukar höja sig i, så är det ju det här derbyt just. Så ja, och derby också. Det är ju inte bara någon vanlig match det här. Utan nej. Det... nej, du får lösa det, Benga. Jag löser det. Kan man göra dubbla spikkryss? Ja, det är jättebra. Jättebra spel. Mm. Där har vi det. Där har dubbla spikkryss i podden, vilken grej alltså. 1-1. Ja, men jag tror att krysset kan vara första strecket i den här matchen. Alltså det, och eftersom vi har spik här, så ja, att vi vill spika, så tycker jag att det är helt rätt att göra. Vi går för det. Vi ska även gå det på 192 rader. På en 192 rader. Match nummer 12. Getafe Real Madrid. Det här är ytterligare derby. Vilken grej. Alltså. Det är derby överallt. Madrid derby här. Mm. Men det är ju hatten av, får jag säga, för detta Real Madrid. Som jag måste säga. Utifrån förväntningarna så har det varit en... Alltså den här Modric, alltså vilken nivå han håller. Alltså Benzema, alltså vilka gubbar. Alltså vilken nivå de har hållit att ta sig. Det är imponerande alltså. Mm.
Va? Och sen möter de ett, det är ett Madrid-derby. Jag skulle vilja säga att kryss 2, att få med krysset är inte fel. Men jag tror att Getafe är för dåliga. Men så att de är att Getafe har ju ändå höjt sig sen Sanchez Flores tog över. Ja, de har i alla fall fått med sig resultat. De har varit torsken en av sina åtta senaste. Ja, så de har ju tätat till det bakåt igen, vilket var deras signum här när de var högre upp i tabellen för möjligt att det är så. De har han Unal. Men det är alltså 12 gjorda mål. Alltså de är ultra. Alltså, ja, men kryss 2 är ju väldigt fint. Jag tror fint de är. Jag tycker det med tanke på derby och de kan stänga matcher. Men i övrigt då så är nog Madrid en bra spik, skulle jag kunna tänka mig. Men kryss 2, det gillar jag. Real kommer bli väldigt, väldigt översträckade, så det krysset kommer bli väldigt, väldigt fint, tror jag. Ja. De kommer ju hamna över 70% Real. Det är ju helt precis klart. Ja. Och sen har vi match med 13, Elche, Granada. Det har ju varit lite kalabalik i Elche. Man är väldigt många coronafall och grejer. Så det här är också en match faktiskt. Nu flyttar man ju till Spanien för att det skulle bli inställt. Men den här matchen ligger väl lite i skottgluggen här, va? Att det kan bli inställt ändå. Mm-hmm. Jag vet inte om det har varit väldigt mycket problem i Elche. Men oddsmässigt så verkar det inte bolagen hålla med om de problemen. Så... lurigt. Ja, den här är det känns som en superlurig match liksom. Och, speciellt om det på söndagsmatch då, så. Nu har vi S-räck kvar. Vi får byta ut lite här. Men vad tror ni? Ja, det är bortaplan. Granada liksom. Bortaplan. Det är ju ingenting som de går inte att vinna på beställning borta. Men så här, ser man till trupperna här och ryktena som går så vill jag ändå dra åt höger på något ja, jag är på samma linje där. Kryss 2 gillar jag mer med respekt då, för att det är en lurig match. Men jag drar också så. Det är häftigt den matchen som Elche gjorde mot Barça senast. De nästan fick med sig en poäng. Nej, men kryss 2. Ja, men då kan vi kan köra kryss 2, men då får vi spika någonting annat då. Och är det då blir det Newcastle som får finna sig i att vi spikar Saints istället, tror jag. Aj, aj, aj. Så har vi vår 192 rad är klar återigen, att vi lyckats få ihop det. Det var lättare när vi gjorde de här stora systemen. Då kunde man bara säga så här, match nummer 13, den här, den hegar det, vi går vidare. Då måste vi ändå säga någonting. Men fint. Vi tycker vi gör så att vi summerar våra bästa spikar och drag och sen så ser fram emot ett nyår och sen så jävlar. Nyban, vill du börja? Ja, jag ska börja. Jag nu ska ju sagt sätta mig och kolla på Manchester United Burnley här, men så här innan jag sett den matchen så gillar jag Burnley här ändå, borta mot Leeds som haft såna jätteproblem i år. Högt sträckat Leeds här troligtvis. Så jag chansar bort den favoriten och spelar kryss 2 i match nummer 8. Och spikmässigt spik också. Då väljer jag faktiskt Tottenham borta mot Watford. Som ni var inne på, både Saga och Bengan, så Tottenham sett allt bättre ut och Watford de är inte bra. Var väldigt utspelade mot West Ham som ni sa också. Så, tvåan där känns som en stabil spik. Ja, det var ingen lätt uppgift så här nu, men jag säger så här att jag ska inte ta någon överraskning här. Spiken, det får helt enkelt bli Real Madrid. Jag tycker bara att de har imponerat och Getafes chans här, det är att spela 0-0. Och jag tror att Benzema och gubbarna kommer fixa det här. Så det får bli spiken, va. Och sen jag kör så här. Jag säger Liverpool. Där har ni två spikar, smack bara. Det blir mina drag. Då säger jag min gardering, min helgardering som jag säger, och det är match nummer 2.
Vi jagar utdelning och jag går emot Leicester. Det är inte så att man slänger sig över Norwich direkt, men jag går emot Leicester här och vill gärna helgardera den här. Och spiken får bli den här luriga spikkrysset i Brentford Villa. Att den, vi kommer överens om att det kommer ticka den matchen. Den tickar 0-0. Så det väl 2-2 efter 20 minuter. Men då kan det bli kryss ändå. nej, det tickar 0-0 och spikkrysset säger jag. Härligt. Har ni något övrigt att säga innan vi lämnar våra lyssnare för ett nytt år? Ett gott nytt år skulle jag säga. Ja, det måste man ju säga. God fortsättning och gott nytt år. Det måste vi säga. Och sen så ser vi fram mot 2022 med väldigt mycket godbitar. Mm. Kärlek till alla och fira lugnt. Ta det lugnt med de här raketerna så man inte gör er själva illa. Och sen ses vi på streamen på nyårsdagen helt enkelt. Det gör vi. Gott nytt. Gott. Hej. Ha det fint. We'll be right back.